Jag tycker att vi på 4 kan göra rätt snyggt, ofta. Något som inte är snyggt, som jag stör mig på, då är, det är typ CNN, amerikanska. De kör ju vi är väldigt, väldigt restriktiva med mixar, alltså dissolver. Det är extremt sällan man använder. Det kan vara mellan liksom 2 bilder som funkar. Men där kör de dissolve mellan varje klipp, hela tiden. Och det är, när man får material från CNN och sånt och vi ska göra nyheter på det, då finns det kanske 2 sekunders ren bild. De klipper väldigt snabbt och de dissolvar mellan varje klipp. Så att då finns det 2 sekunder ren bild och sen börjar det dissolva så man kan använda. Så det blir väldigt, väldigt hackigt. Så därför ofta eller utrikesnyheterna är ofta fulare än inrikes, just för att det finns inte lika mycket bilder att jobba med. Ofta får man ju från nyhetsbyråer, det är dåligt fotat och det är fotat i NTSC och sen skickat över någon satellit som tar bort information. Det är fotat i 4:3 och vi zoomar in och komponerar om bilden för att få in det i 16:9, så att då är det inte mycket information kvar att leka med. Så det är därför väldigt dåliga bilder från utrikesnyheter ofta. Ja, nej, men det har ju de här blåljusfotograferna till exempel. Ofta gör man ju om dem också, så är det ju. Och likadant från när vi får in grejer från vår egen lokal-tv. Så klipper vi om dem och ofta kortar och sådär för att få in plats i riksnyheterna. Ofta har de ju mycket längre inslag och sen kanske en liten lokalvinkel som vi får klippa bort. Ibland får vi spika om dem. Men som blåljusfotograferna som åker på olyckor och bränder och bombhot och rån och grejer. De skickar ju in, det är ju frilansare som oftast ställer de egna frågor och sådär också. Så de är liksom lite reportrar på fältet. Sen så klipper vi, så gör vi ett jobb av det. Sen ofta när det behöver spikas, då får vi spika det själva. Men ibland är det så kallade live-spikar, då är det bilder som de spikar till och sen kommer en liten, ett svar på någon fråga från någon polis eller någonting. Och då är det ju de som har gjort och det säljer de in till oss. Blåljusfotografer kallar vi dem. Ja, det är sådana som sover med polisradion på hela tiden. Det finns några stycken. Det är ett gäng på typ. Vi har väl framförallt 2-3 som vi använder oss av. Som verkligen åker på allt. Man måste ju vara lite speciell, tror jag, för att klara av ett sånt jobb. För de åker hela nätterna med polisradion på. Ja, när det händer stora nyhetsgrejer, då är det ju faktiskt, då älskar jag att vara på jobbet. Dels är det, man får reda på allt väldigt fort och det är liksom, man jobbar med det och det är någonstans bearbetar man det på något väldigt skönt sätt. Både 11 september, Anna Lindh-mordet. Anna Lindh-mordet så jobbade jag när jag kom in precis när dödsbudet kom. Och då fick man jobba hela dagen. 11 september var jag hemma och ledig, men då var jag inringd, tror jag. Men då liksom, det känns skönt, man är alla här och man är liksom i chock men väldigt koncentrerad. Så att det är ett väldigt skönt sätt att bearbeta chocken på någonstans. Och man känner liksom att man gör nytta och man liksom man vill ju inte att det ska hända så här stora otäcka saker. Men det är väldigt roligt att jobba då. Men man fasar ju för nästa grej liksom. Nu är det ju här askmolnet som håller nu, som är jättestort. Det är ju faktiskt jag tycker ganska bra nyhet. Man bortser från att folk liksom, inte kommer hem och får sova på bussar och sånt. Så det är ingen som har dött. Men det är liksom så här, naturen säger åt människan att ni är inte så jävla stora liksom. Men det är ändå ganska skön nyhet, för att det är en katastrof som inte har krävt så många dödsoffer, utan det är bara pengar egentligen det handlar om. Och ändå påverkar det massor av människor. Och det är ganska spektakulärt med vulkan. Och det är en väldigt bra nyhet faktiskt. Så nu är det kul att jobba. Fast man är lite trött på det nu. Hur den här askmolnen går. Det är lite samma bilder. Ja, ibland. Alltså vi får ju in ganska mycket bilder. Men det är ju svårt att ta väldigt mycket olika bilder på Arlanda till exempel. Du kan filma flygplan på x antal olika sätt. Så försöker vi använda nya bilder. Men det är inte säkert att det syns, för att det är flygplan som landar eller står still. Och resenärer och det är de här skyltarna som inställda flighter.
Så att det blir ju lite samma bilder, men det är jävligt intressant att se hur det går med den här Katla. Den stora vulkanen, om det händer något. Då kan det bli riktig katastrof, då kan det bli jobbigt. Det är väldigt skönt att vara här. Vi är väldigt, alltså på fyran är man väldigt, man är liksom ett gäng vänner här. Alltså man gillar varandra, väldigt, väldigt bra stämning här. Så det är skönt, man är liksom med vänner när så här stora grejer händer. Man sitter bland folk man tycker om och man pratar väldigt mycket med varandra. Och det är möten med debriefing och sådär. Jag menar, när man sitter och jobbar med utrikes, som i Haiti till exempel. Då var det ju en fotograf härifrån som fick åka på, han har aldrig sett en död människa och han åkte på Haiti. Och ja, det fick han ju sin beskärda del. Men de är väldigt noga med just, vi har ju psykologer här som man kan gå till om man tycker man har sett, det behöver inte vara fotat, du kan sitta och kolla på feedbilder med liksom sprängda människor och mår du dåligt av det, då kan du gå och prata med vår egen psykolog om man vill. Men det är väldigt bra, alltså de tar hand om en, känns det som. Man blir lite avtrubbad av att se alltså det som väller in på feederna från bombdåd i Irak och sånt. Det är ju inga mysiga bilder. Det är ju liksom, det är ju huvuden och armar som ligger på marken och det är liksom som vi rensar bort. Det är inget vi visar någonsin. Det har vi som policy, utan vi visar liksom, normalt sett visar vi inte döda människor. Framförallt inte på morgnarna. Där det kan titta barn, så att säga. Men ja, man har sett sin beskärda del, helt klart. Men man blir någonstans avtrubbad. Och när man sitter och jobbar med det så är det en sak. Det är samma sak, säger de som har varit ute och filmat i krigshärdar. Att man är liksom, man har sitt jobb. Man ser det genom linsen. Man är där för att sköta ett jobb. Och det blir liksom som ett filter som är väldigt nödvändigt. För annars skulle man ju liksom direkt hamna på hispan. Ja, men ofta är det ju så här att om man sitter med en reporter, om man är jättebra kompisar, man sitter skitroligt här. Sitter och kanske gör en seriös nyhet, sitter och jätteroligt. Reportern går in där och kan knappt spika för att man bara fnittrar. Men sen så, ja, sen börjar det närma sig där. Nu är det snart, nu ska vi sända om 10 minuter här. Då någonstans så alla skärper sig och det går, då kan de sitta och leverera en liksom seriös spik fast man har roligt. Man kan liksom ha roligt även om man ser en massa elände och det är väldigt skönt. Man måste ju ha lite, man kan inte sitta och liksom må dåligt av allt heller.